8. Jaha, Christer. Då sitter vi här igen på en bänk under den linden. Och mycket har ju förändrats här sen sist vi var här. Ja, muren har de rivit. Starbucks har kommit hit och amerikanska ambassaden har flyttat in. Och vad säger en gammal rödvinskommunist som du om det här? Ja. Den imperialistiska andan har slagit rot. Man har lagt ner mycket tid på att bygga en mur, så tycker jag synd att ta ner skiten. Ja. Jag vet inte. Vi kan... gamla bondeförbundet. Ni ser ju själv hur det ser ut. Jag tycker idealisterna har försvunnit. Se, det är bara kommers överallt. Kommers. Ja. Vad säger Fritz? Ja, missunna inte folk att tjäna en hacka. Så blott på ett vykort. Nej, men socialismens vingslag känns ju inte... Där kommer en gammal hårding. Ja, där har vi något ifrån den gamla tiden. Gruvhjälmen. Ja. Nyström. Jag tror vi bryter där. Vi tackar för oss, och så kommer vi tillbaka senare.